Jag söker ett tal som multiplicerat med sig själv fyra gånger är lika med 16. Och talet här som jag söker efter det är 2 eftersom 2 gånger 2 gånger 2, 2 gånger 2 är 4, 4 gånger 2 är 8, 8 gånger 2 är 16. Och Det här kan jag skriva som 2 upphöjt till 4 är lika med 16. Så jag skriver här då x är lika med 2. Jag lämnar här ett litet, ett litet tomrum här. Därför att det finns ytterligare en lösning. Eftersom den här exponenten är ett jämnt tal. Så skulle också minus 2 Multiplicerat med minus 2 Multiplicerat med minus 2 Multiplicerat med minus 2. Det skulle också funka. Eftersom ett, ett negativt tal multiplicerat med ett annat negativt tal det är positivt. Så minus 2 gånger minus 2 är 4. Och 4 multiplicerat med ett negativt tal det blir negativt. så Det är minus 8. Minus 8 gånger minus 4 är två negativa tal multiplicerat med varandra. så Det blir jämnt. Så det här är också 16. Så svaret är alltså plus minus 16. Så det finns två svar. Det finns både minus 2 och det finns plus 2. Eftersom exponenten är jämn.